Jason, liksom nu har jag tvingat upp dig hit. Jag var inte så svag att tvinga. Vi tänkte så här, att jag tänkte berätta för dig en av de första låtarna som jag skrev. Eller egentligen tänkte jag berätta för alla, för vi tänkte så här att vi skulle kombinera våra första låtar som vi skrev på scen här idag. Utsätta er för den dramatiken. Jag minns inte den första jag skrev. Du gör inte det? Jag minns det, men jag har förträngt den. Ja. Ska du dela med dig av? Den ligger, ja, jag tänkte dela med mig av något lite senare. Men det behöver vi inte bli ut oss. Exakt vilken skiva menar du? och då... Fast det första, jag måste säga, det första jag skrev var det här. Klassiskt, alltså. Ja, men det är klassiskt. Det är jättemånga som kan den. Och den fick jag lära mig av min lärare som heter Hasse Nelén. Oj, det är okej. Han är jättefin. Han bor här. Känner ni honom? Ja, det är några... Är du här, Hasse? Ja! Ja, han är väldigt lång så att han skulle... Han står där längst av vårt inte. Men skojar du med mig? Nej, jag vet inte. Är det du, Hasse? Nej, men det är Hasse! Okay. Högst skyldig att dyka upp. Han gör bara sin plikt nu. Vad roligt! För Hasse lärde mig även trummen på tisdag, på torsdag, på tisdag, på torsdag. Ja, men det är en annan historia. Och då hade han lite för korta byxor, men det vet han. Så när man sitter vid trummorna, då gäller det att ha. Men det var fantastiskt. Och då... Då var det så här, då sprang jag till Hasse och sa, Hasse, lär mig pianot. Och då fick jag lära mig den här. Och precis när jag hade lärt mig det så fick jag en keyboard. För jag fick en sån här liten keyboard, vilket vi skilsmässobarn får. Vi får saker. Då fick jag en keyboard. Fick du också det? Är du skilsmässobarn? Jag är skilsmässobarn. Ja. Jag fick en skateboard. Keyboard, skateboard. Och också ungefär samma storlek. Också ungefär samma storlek. Okay. Jag tror att jag var mer en bolltjej. Så att jag vågade inte skateboard. Men i alla fall, hur som helst. Så fick jag den här och den hade en fantastisk röd knapp som man tryckte. Och då började jag spela av sig själv. Du vet demoknappen. Ni vet, det finns en sån här röd knapp på de här. Och så började... Och då tänkte jag, vad enkelt, jag kan spela piano. Jag trycker på den där. Så jag hade konsert ungefär som idag. Jag bjöd in folk. Och så sa jag, vad sa du? Med grannar, alla som jag såg. Men jag frågade mamma först, går det bra om jag bjuder i dem och dem och dem? Så hon var lite noga. Hon är inte lika noga idag. Jag tror alla är välkomna. I alla fall, i och för sig, hon är ganska noga. Nej. Och sen så, till slut så... Hade jag den här konserten, då spelade jag. Och då till den här konserten, då hade jag utvecklats lite. För jag var väldigt dramatisk redan då. Och precis när jag skulle applådera så sa jag nej. Och så körde jag på tisdag, på torsdag, på tisdag. Lufttrummor. Nej. Till slut så hade jag konsert. Men till slut så när alla hade tröttnat på det där så skrev jag den här låten som heter Hideaway. Är du bekväm? Jag är väldigt bekväm. Det är nu vi ska kombinera. Det är en kombination som ska ske. En kombination. Skateboard och keyboard. Mm. Okay. Men kan inte, vänta innan vi börjar, kan inte du berätta lite? Hur var det med din? Nej, hur var det med din? Precis, börja spela, nu är det liksom...
Men jag kan spela under tiden du berättar. Det kan bli som en sån där härligt frikyrkomöte. Det är mysigt, jag älskar dem. Du driv ut onda andar. Vad sa du? Ja, precis. Exakt. Driv ut min onda ande med en berättelse om din första skateboard. Jag kommer ihåg en av de första kärlekslåten. Jag är ju en rappare. Då skulle man skriva fast du har börjat sjunga. Tuffa texter som rimmade fett om hur bra man var på att rappa. I stort sett var det de flesta låtar handlade om. Men så blev jag jätteförälskad i en tjej för ungefär 20 år sedan. Och då skrev jag min första kärlekslåt till henne. Och så kom jag hem till henne och spelade upp den för henne. Då var jag så otroligt, otroligt stolt. Jag tror jag gillade den 3 gånger så mycket som hon gjorde. Den är också förträngt. Mycket gott. Undrar om hon har förträngt? Faktiskt så tror jag nog hon minns det. Det tror jag också. Försökte ringa hela kvällen. Av vilda valda vägar väljer jag ju tillfällen. Och väger upp min själ som ett kyl och blygdus. Idag utan dig är inte lika lycklig. Försökte skriva något skevt. Jag skrev med skruv. Försökte blotta mig helt med fegade ur. För om min bok är ett träd och typ 90,000 papper med tomma A4 fyllda mystiska skatter. Jag borde sy mina ord i lappar av läder. Så kan jag gå runt iklädd papper som kläder. Det hade nog varit lättare att sitta och berätta det. Fast jag vet vad hjärtat sitter, har jag svårt att connecta. Men kanske är jag någonstans känslodyslektiker i grovt behov av någon sorts själavårdstekniker. Jag flyr från våra issues och mina problem. Som att jag sitter med en fjäder och vill rista i sten. Jag sitter med en fjäder och vill rista i sten. Som att jag sitter i en fjäder och vill rista i sten. Thank you.
allt för tomt så tänkte jag bjuda in igen mina kära kollegor. He used to be hilarious before you.